Inslaget presenteras av Serva PLS. Ja, Christian Svensson, det såg ju så fantastiskt bra ut. Vilken första halvlek. Ja, vi kommer iväg bra och har en bra första halvlek helt klart. Och med lite bättre effektivitet kanske i vårt 6-5-spel så hade vi kanske haft ett par bollar till att gå på. Men helt klart en väldigt bra första halvlek. Och det höll sig ganska bra en stund in i andra halvlek. Men sen plötsligt, när man minst anade det, så plötsligt hade det vänt. Vad hände då? Ja, men det går ju stå lite, framförallt framåt så är det väl en period där vi inte gör så mycket mål. Och gör man 21 mål i en handbollsmatch är det svårt att vinna och hålla det nere på 20 liksom. Men några gånger kommer vi till bra chanser, men då spikar de igen bakåt och sen tappar vi kanske lite effektivitet framåt. Sen tycker jag att vi kämpar på bra, men det räcker inte. Typ. Ja, försvarsarbetet höll sig vi ändå ganska bra även i andra halvlek. Ja, men det tycker jag är helt okej. Okay. Alltså, vi släpper in 24 bollar och i slutet när vi chansar lite så rinner det på med 2-3. Så att, det är en helt acceptabel siffra att släppa in 24 bollar, men det är ju framåt. Vi måste bli lite effektivare för att bra chans där nere på söndag. Och få hål på två fantastiska målvakter, även om ni också hade en i första halvlek som var helt magisk. Ja, Fabbe gör en kanon första halvlek och gör det jättebra och försvaret står bra. Vi kommer inte överens om det vi ska och han tar det han ska plus lite till. Så att den, kan han konservera den formen så vore det bra. Fast de gjorde ju ungefär samma sak i andra halvlek. Ja, det blev en scenförändring där och det gick åt andra hållet. Men så är det ibland, alltså, det är bara till att bryta ihop och komma igen. Det är inte så mycket att välja på. Och det här bryta ihop och komma igen, det gäller ju redan på söndag när ni åker till Kristianstad. Vad tar ni med från den här matchen då till på söndag? Ja, men jag tror att vi kan ta med oss en hel del. Sen så är det ju videoanalys och lite möte på det. Men ikväll tror jag inte vi funderar på det, utan ikväll får man nog försöka och bara bita ihop och ta sig hem. Och så ladda batterierna för morgondagens möte och träning. Så ska vi se till att vi ska komma fräscha och göra det svårt för dem på söndag. Så tänker vi att vi kan göra precis tvärtom på söndagsmatchen då? Ja, tvärtom. Eller så fortsätter vi köra två bra halvlekar. Komma på slutet. Ja. Okej, tack för idag. Tack så mycket.